Och då är vi igång. Djurgården nu blott mot AIK på Stockholmsstadion. Omgång 22 av OBOS Damallsvenskan. Då ska ju kontraktet vara säkrat för Djurgården. Edner är där tillslaget. Bollen är fortfarande i spel och bollen i mål. Från Lova Lundin. Ett 1-0 mål som vi sorterar in under kategorin smartstart på stadion. AIK illa ute. Illa ute nu också. Och här kommer 2-0. Från Tove Almqvist. Ja, inte mycket att göra där för Serina Backmark. För Djurgården som har det mesta och bästa av spelet. Och speciellt mycket tilläggstid har vi nog inte att göra med samtidigt som vi har via ribban ett nytt mål. Och hon heter Lova Lundin. Lova Lundin som med stor sannolikhet stänger dagens derbybutik. Hörna AIK, Lindahl är där. Kommer allt närmare en första Djurgårdsnolla och samtidigt som jag är inne på detta så reducerar AIK. Det var ju precis vad AIK behövde och vad matchen behövde. Vad blir det då av detta? AIK med möjlighet att komma ännu närmare. Simsen för en ny AIK-reducering. Hedvig Lindahl räddar gånger två. Så där ska det se ut. Hon har räddat straffar förut. Och framförallt så räddar hon ju returen också. Inspel att vänta, man vet det finns där. Bland annat, och här kommer en kraftfull nick och det är 4-1. Och tre derbypoäng är säkrade för Djurgården. Nytt inlägg att vänta. Jansson ytterligare en gång och ytterligare en AIK-reducering. Det blev 4-2 när lagen möttes på Skytteholm och det är 4-2-läge nu också. Djurgården kommer gå in i uppehållet som en vinnare. Detta efter 4 mål mot 2 på stadion.